Ja, då är ni välkomna till Forsvik vid Göta älv. Forsvik som är Göta älvs högsta punkt. Tyvärr så kan jag inte berätta hur högt den här punkten är egentligen. Men vattnet ligger ju här. Och här ser vi Håkan. Han är ju egentligen från Emmaboda. Men han har varit i Down Under, Australien. Och nu är ni i Forsvik med mig. Vi är här och tittar på enduro. Och ja, här är ju vatten. Och en liten kanal. Där ligger en båt, en hångare. Och så har vi servicen för enduro under VM-dagarna i Forsvik. Det finns även ett litet hopp över Göta kanal som de numera har stängt av. Det var upp igår. Och så upp den grusrampen. Och så över Göta kanal. Och så gick den ner. Och där är ju Håkan också. Ja. Han är egentligen från Emmaboda. Det sa jag, ja. Han har varit i Down Under. Det var i Perth han var i. Någonting sånt där. Inte Sydney, inte Brisbane. Alice Spring. Och så har han en kompis där. Han heter Toby Price. Det är Toby och Håkan. Om de kör liksom det här Finke Race. Håkan kör en 599 och en halv stråkad Husaberg. Han växlar för 230. En sant Håkan? Japp. Ja, nu så drar vi ihop detta till en svångrem. Vi har haft ett glass. Nu får vi springa. Och detta var Forsvik, ja, vid Göta kanals högsta punkt. Och vattnet är här. Och sen så är det någonting på gång. Ja, ja. Nu ska de hoppa här, flickorna. De ska hoppa över Göta kanal. Hoppflickor kallas det för. Ja. Hej och hå då från oss.